sen så var det otroligt påtagligt att det var kommunikationsbrist. Det var låsta positioner. Det är väl den bästa beskrivningen. Så medarbetarna upplevde att de inte blev lyssnade på. Och ledningen upplevde att de inte nådde fram. Jag tror vi skulle riskera haveri faktiskt. Det var så pass dåligt när tillprocessen började. Att om det skulle blivit något sämre, då skulle vi haft ett stort problem som skulle påverkat framförallt leveransen till kunden. Vad har du för känsla i kroppen efter det här mötet som ni hade alldeles nyss här? Vet jag inte faktiskt. Känslan är hela hopplös egentligen. Alltså allting har ju bara gått ner för. Men man får hoppas på det bästa. Det kan inte bli värre. Jag var inte med direkt ifrån start, utan jag klev in november 2019 och var med på ett av de första informationsmötena. Då initialt skulle jag vilja säga att det var ett visst motstånd ifrån medarbetarna, och de undrade varför ska vi göra det här, vad ska det leda till. Det kommer bara bli ett pappersdokument som ligger någonstans och så blir det ingenting mer av det. Men ju längre in vi kom i processen och ju tydligare vi var i kommunikationen med vad vi ska göra och varför, så börjar medarbetarna anamma det mer och mer. Ja, alltså det de flesta fruktar, det är ju som sagt att de ska få spark i någon slag, att de ska sluta eller alltså det som vi verkligen har att tillägga eller komma fram med, att vi kanske får skit för det då. Och det är det som vi är rädda för. Jag kom in i processen, mitt i processen egentligen, men jag såg en definitivt glapp i kommunikationen, framförallt mellan ledningen och personalen, men även personalen i sig. Peter Vanzelius, konstnären, han har ju en otroligt fin förmåga att skapa relationer. Så den första delen av processen, den handlar ju om relationsskapande mellan konstnär och medarbetarna. Och där satte han ju verkligen liksom sin relation till dem väldigt snabbt. Så de fick tillit. Och de upplevde ju det som en ventil att få prata med Peter om det de tyckte var jobbigt. Att någon kom utifrån som lyssnade på dem, som hade som fokus att lyssna på dem. Så det, där kände man ju verkligen hur de lyftes, och Peter kunde ganska snabbt börja jobba med att ta fram, okej, vad mer precis önskar ni för kultur och hur ska vi nå dit? Alltså jag smyger inte med, när jag ser att människor inte mår bra, så pratar jag med människor om vad är orsakerna, vad händer nu, vad är det här som inte funkar. Och samma sak, att jag ställer nog ganska mycket krav på allihopa, att fan, nu har ni ju chansen att göra något åt den här situationen, ska ni inte ta den nu? Ska ni bara ducka? Ska ni bara gnälla? Ska ni gå och backa? Och när man är rätt tidig och ärlig och faktiskt vill på riktigt, då är det här med dialogen, att samtalets läkande kraft, att man ser varandra på riktigt, att man jobbar för gemensamma mål, sätter upp delmål och ser till att nå det. Och funkar inte det, så är det bara att kicka och köta vidare. Ända in i kaklet! Ända in i kaklet! Kommunikationen mellan oss och chefen har ju förändrats i och med att den är liksom en, nu är det en kommunikation. Och det beror ju på, det har ju flera orsaker. Jag menar, vår chef är här till att börja med. Även om nu har han en pandemiåtgärder, så att nu är han ju inte här på vissa dagar. Men han ändå är mer än den andra, och det är liksom mycket enklare att komma in och prata. Han kommer även ut till oss betydligt ofta. Så den kommunikationen har löst sig väldigt smidigt på grund av att Mark är en helt annan person. Jag tror utmaningen för mig är att jag vet ingenting om gods och intern logistik. Utmaningen är att jag ska lära mig detta för att kunna förstå deras värld på ett bättre sätt.
och kunna fatta beslut baserat på kunskap och inte bara idéer och tankar och vad jag tror. Känslan nu är ju i alla fall att det är bättre stämning på arbetsplatsen. Förut var den liksom på en väldigt låg nivå. Och man kände själv att moralen var liksom, den existerade liksom inte. Man kom bara hit, gjorde minimum och så fick betalt och så gick man hem. Nu är det liksom att nej, men nu vill man ändå komma till jobbet och man vill ändå liksom ställa upp och göra sitt bästa liksom för att få det att fungera och få vardagen att gå ihop. Så var det ju liksom inte innan. Så att arbetsmoralen har ju höjts. Sen finns det ju självklart saker och ting att jobba på också och förbättra. Och det är ju så det är. Så är det ju alltid. Att det finns alltid saker man kan förbättra och ändra på och så vidare och så. Men själva känslan att komma till arbetet är ju mycket bättre än vad det var innan. Från icke-samarbete till samarbete. Från icke-kommunikation till en kommunikation som fungerar väldigt väl. En tro på att man kan faktiskt bli väldigt mycket bättre som man inte upplevde fanns. Man trodde att det var lite kört. Det var några individer som hoppades och trodde. Men det var väldigt uppgivet till idag att säga ingen som är uppgiven. Utan man tar tag i grejerna. Så det, ja. Sen en öppen samsyn angående allas roller och arbetsuppgifter. Det mest belönande är ju att se den här transformationen som... Det har ju nästan gått 2 år nu på grund av covid-19. Med alla uppehåll vi haft. Men att se transformationen hos medarbetarna. Att de idag, de är ju både lösningsfokuserade och motiverade. Så det är som dag och natt alltså. Om jag pratar bara om oss som grupp. Så tycker jag att stämningen har blivit väldigt mycket mer glädjerik. Det är lite roligare att komma till jobbet nu. Ja, det är som dag och natt. Nu är till 95% alla glada och pigga, arbetsamma. De respekterar kunden, de respekterar ledningen. Allting funkar som det ska. Det är långt ifrån perfekt. Men vi har ingen förväntning att det ska bli perfekt. Det ska vara en fin fungerande arbetsgrupp. Som det är just nu är det så.